Hej! I den här videon vill jag berätta om uttryck som betyder varje person. Vi börjar med det första. Det första ordet är var. Var kan betyda lite olika saker, men det kan också betyda varje person. Och då står var efter räkneord med eller utan substantiv. Räkneord, det är 1, 2, 3, 4, 5. Det är räkneord. Och det betyder vad varje person får eller har. Till exempel, barnen fick 5 pennor var. 5, det är räkneord. Pennor, substantiv var, betyder varje barn. Varje barn fick 5 pennor. 5 pennor var. De lånade 2 böcker var. 2 stycken böcker, substantiv, var, varje person. Varje person lånade 2 böcker. 2 böcker var. Vi fick 500 kronor var. 500 kronor, räkneord, kronor, substantiv, var, varje person. Varje person fick 500 kronor. Hur många glass kan vi ta? Hur många glass? Ja, ni kan ta en glass var. En, det är räkneord också. 1, 2, 3. En glass var. Så vi får, jag får en glass och du får en glass. Nästa. Var sin, var sin, var sitt, var sitt. Om det är en ord, då blir det sin. Om det är ett ord, då blir det sitt. Var sin, var sitt, står, är, står för substantiv. Och det betyder en till varje person. En till varje. Till exempel, barnen fick varsin penna. Penna, det är en ord, en penna, varsin penna. Och det betyder varje barn fick en penna. Så en penna till varje barn. Barnen fick varsitt äpple. Ett äpple, sitt, varsitt äpple. Det betyder att varje barn fick ett äpple. Ett äpple till varje barn. Hur många glass kan vi ta? Hur många glass kan vi ta? Ni kan ta varsin glass. Varsin glass. Det betyder en glass till dig och en glass till mig. Nästa. Var och en. Eller vart och ett. Om det är en ord, då blir det var och en. Om det är ett ord, då blir det
vart och ett. Var och en eller vart och ett kan stå ensamt eller före prepositionen av och substantiv eller pronomen. Till exempel. Ah, nej. Och det betyder varje enskild person. Varje enskild person. Varje person. Var och en måste göra läxor. Av er kan vi ta bort. Men vi kan också säga var och en av er måste göra läxor. Var och en betyder varje enskild person. Varje person. Så var och en, man kan säga alla. Alla måste göra läxor. Men här vill jag fokusera på varje person. Du måste göra läxor och du måste också göra läxor. Och du där borta. Alla. Varje enskild person måste göra läxor. Varje person måste göra läxor. Jag måste ringa till var och en av mina vänner. Jag måste ringa till alla mina vänner. Men jag kan inte ringa samtidigt till alla. Jag ringer till en kompis. Sen ringer till nästa kompis och nästa kompis till var och en. Till var och en av mina vänner. Jag måste ringa till varje kompis. Var och en. Det är upp till var och en om man vill träna eller inte. Det är upp till. Det är upp till var och en. Det betyder alla eller varje person, varje enskild person bestämmer själv. Det är upp till var och en. Varje person bestämmer själv. Det är upp till var och en om man vill åka buss eller om man vill promenera till skolan. Varje enskild person bestämmer själv. Har det ett barn, då blir det vart och ett av barnen. Vart och ett av barnen har en egen bok. Varje enskild person eller varje barn har en bok. Vi kan också säga barnen har varsin bok. Så det finns en bok till varje barn. Varje barn har barnen har varsin bok. Eller varje barn har en bok var. Varje barn har en bok, med andra ord. Skriv gärna era exempel, era meningar under videon i kommentarer, så kan vi skapa en bank med många meningar. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Ha det bra!